Hej Ristretto TV och alla underbara följare. Mitt namn är Said William Legui och jag är i Zurich med den här underbara fantastiska kvinnan. Och vi har precis varit och kollat på en tv-serie som jag har jobbat med som både skådespelare och manuskonsult. Det känns fantastiskt att vara här och kärlek till alla er.